Oj, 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 jag har tappat mina tänder. Hjälp mig, hjälp, hallå, hej, sommarlovsmormor. Har du tappat dina löständer? Vad sa? Har du tappat dina löständer? Ja, just det, just det. Vi ska hjälpa dig, ingen fara. Ja, men åh, vad snäll. Hej, tittarna. Ja, våran alldeles egna sommarlovsmormor är i knipa. Vi måste hjälpa henne att få tillbaka löständerna. Och till det så har vi två superhjältelag med oss idag som har tagit sig an det uppdraget. Och de kommer här! Det orangea laget heter Warriors och består av Maxim och Javin, vars superkraft är planering. Jajamensan, de möter det blå laget som består av Bella och Minau. Tillsammans heter de M och M, vars superkraft är att vara bästisar. Hallå lagen! Jag kommer emellan. Ursäkta mig, ursäkta mig. Jag kommer emellan. Härligt. Kom lite närmare. Ja, välkomna. Ja, som ni ser så spöregnar det ju här idag. Kan det vara sommarskogen kanske som har gjort någon fälla? Ja, kanske. Men hörni, ni är väl taggade för det? Ja! Härligt att höra. Jag är lite nyfiken på namnen här. Warriors. Var kommer det ifrån? Det är att kämpa. Just det. Det är den största meningen med det. Ja. Ja, att vara kämpar. Ja, men idag kommer ni kämpa. Ja. Jag förstår. Och ert lagnamn, M och M. Var kommer det ifrån? Det är att båda gillar Marcus och Martinus. Ja, jag fattar. Artisterna, ja. Ni vet väl om att de kommer till sommarlov? Ja. Då får ni träffa dem då. Ja, och Maxim, du har ju en extra superkraft, judo. Mm. Kan du visa någonting? Går det liksom att... Kan du någonting här? Wow, jag flyger! Ja, vi ska ju inte bara rädda mormor, vi ska ju se vår film också. Okej. Filmerna ska vi kolla på idag. Först blir det Kiri Strid, sen blir det ett fall för... Gelébönebön. Sen blir det ett fall för Kluro. En skuld som har godis i sitt namn. Jag visste det. Och sen blir det helt nya avsnitt av Ranchen. Tack för hjälpen. Hej då. Ja, tack Angelica. Ja, lagen, vad säger ni? Ska vi värma upp lite genom att titta på film? Ja. Ja, vi börjar med Kiwi och Strit som idag önskar att de kunde flyga. Typ som jag gjorde nu, när du lyfte mig. Är ni med? Här kommer det. Superman. Ja, Kiwi och Strit. Tänk att ni fick flyga till slut. Det ska vi också få göra här i sommarlov. Ja, eller när Angelicas flygskola är klar i alla fall. Men nu är det dags för någonting helt annat. Nämligen superhjältekampen! Just det! Uppdrag rädda mormor. Och här i superhjältebanan så gäller det att ta sig igenom den och i slutet skjuta ner så många skurkmål som bara möjligt. Fina moln, va? Ser helt roligt ut. Och båda lagen har ju bara 3,5 minut på sig att ta sig igenom hela banan som börjar där borta. Och först ut så är det orangea laget Warriors. Och Angelica, hon står på plats och ja, tar pulsen på dem. Angelica, kan man ta på stämningen? Yes, jag tar på stämningen. De är övertaggade. Ska vi göra några myggflax? Så. Okej, är ni med? Ja. 3, 2, 1, kör! Ja, 3,5 minut började där. Och startskottet för sommarlovs första superhjältebanan. Orangea laget, de springer över trädäcket här. Som ni ser så är det ju blött, men vi har lagt ut extra mattor och filtar för säkerhetens skull. Ner för rutschbanan. Angelica står och tar emot. Allt ska gå säkert till. Ja, snyggt. Kursbanan avklarad. Vidare till nästa moment som är hamsternätet. Hamsterhjulet.
Här gäller att vara smidig som en spindel för att hitta de två nycklarna som passar i de två olika låsen. Men som ni kan se är det ju många fler nycklar än vad som passar. Nio nycklar att välja bland. Vilken kan det vara? Vill ni få upp låsen för att ta sig igenom nätet som man ska ta sig igenom för att komma vidare? Det är ju svårt att ta nycklarna. Här gäller att koppla på sin superkraft. Smidighet. Jajamensan. Snyggt av Erin. Kan det vara den nyckeln? Ser ni klotet? Ja, det är den man vill åt. Publiken hejar för fullt. Ett lås uppe. Ett lås kvar. Ja visst. Bra samarbetat. Kan det vara denna nyckel? 2 minuter kvar. Nej, det var inte den. Ni vet ju där hemma kanske hur svårt det kan vara när man ska låsa upp någonting när man har bråttom. Tävlingen går ju inte ut på att göra klart hela banan snabbast utan att få ner så många mål som möjligt i slutet. Men för att hinna göra det så vill man ju ta sig igenom banan. Gäst, vad heter det? Bra! Nu är nätet öppet och man ska ta sig igenom. Precis! Bra! Vi ser till labyrinten. Och springer vidare till nästa moment som heter labyrint. Ställer du det här? Och så ställer du det här? Här det gäller det att samarbeta och tänka lite strategiskt. Klotet ska alltså igenom hela labyrinten. Men det är ju inte busenkelt. Den vaktas ju av olika hinder. Ja, ni hör ju själva. Spindeln gillar ju inte att klotet kommer och stör. Ja, visst, motorvägen. Ja, visst, den tar sig igenom. 1 minut kvar av tävlingen. Jag tror att labyrinten är extra svår i och med att det regnar. Det kan vara blött och halt. Nelika står och hjälper precis. Om bollen fastnar så ska Nelika hjälpa till. Så det går helt rätt enligt reglerna. Ja. Nu är det inte långt kvar. Jajamensan. Åh, det är nära. Nu närmar vi oss mål. Maxim. Kan Nelika hjälpa till precis som hon ska om den fastnar. Oh, nu åkte tillbaks. Nu gäller det att få den åt rätt håll. 30 sekunder kvar av tävlingen. Det här var en klurig. Det är så nära. Så nära. Ska vi se här. Åh, hej. 15 sekunder kvar. Hur ska det gå? Och vi närmar oss. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Ja, där är det över. Och ni klarade precis labyrinten. Kom och ställ er på varsin sida. Hur menar ni egentligen? Ja, hur känns det nu? Bra. Det känns ändå bra. Gud vad skönt. Ja, det var jobbat. Tappert kämpat. Den var svår, förstår jag. Märk. Fastna. Var det ödlan? Ja. Ja, det är ju de där hindren. Men förutom labyrinten... Exakt. Förutom labyrinten då. Vad var det som var roligast? Nätet. Ja, det var ändå nätet. Ja, vi såg ju hur ni kämpade tappert med nycklarna. Ja, snart så ska ju det andra laget få köra superhjältebanan. Men innan det så får vi varva ner och titta lite på ett fall för Kluro. Ja. Är ni med på det? Skönt att vi ändå är samlade hela gänget. Ja, bra jobbat, Kluro! Vi har ju också ett uppdrag att lösa idag. Vi måste ju rädda mormor och hennes löständer. Och nu är det dags för superhjältekampen! Dags för det blå laget som heter M och M. Angelica, du är ju på plats. Hur taggade är egentligen laget? Ja, hur taggade är ni? Jättetaggade. Yes, och det gör vi några lösa knän.
Bra, nu är ni redo? Ja. Är ni beredda? 3, 2, 1, kör! Där är nedräkningen från 3:30 minuter igång. Och det blå laget, oj, de spurtar som blixten förbi träräkt. Där är ju jag! Tjena! Upp i bussen, jajamensan, för att ta sig ner från rutschkanan. Angelica är på plats för att hjälpa dem på ett säkert sätt. Jajamensan, här åker vi ner. Ja visst. Ja. Och så vidare till havsnätet. Här ska man ju hitta det rätta nycklarna för att kunna låsa upp de två olika låsen. Men 9 nycklar hänger i taket. Vilken nyckel är det som är rätt? Här gäller det att koppla på sin superkraft. Ja, list, samarbete och den här populära superkraften låsa upp låset. Kraften. Ja. Bra. Ett lås är uppe. Snyggt. Ja, man ska ta sig igenom nätet. Därför behöver man låsa upp dessa lås. Man undrar ju vart de andra nycklarna går till. Kanske någon gammal cykel. Det här är klotet som man vill åt. Härligt att se hur Bella hon klättrar för fullt. Ja visst. Yes. Och Bella är nära. Och båda låsen är öppna. Underbart. M och M är igenom nätet. 2 minuter kvar av tävlingen. Där är taget. Den kommer man att behöva i nästa moment som är labyrinten. Lotet ska alltså igenom hela labyrinten, men det är ju inte hur enkelt som helst för att den är vaktad av olika föremål. Bra, Angelica ska ju hjälpa till ifall lotet fastnar. Ja, ni hör ju själva en slags tusenfoting där. Härligt. Idag så kan det vara så att labyrinten beter sig extra konstigt eftersom det regnar. 1:30 var av tävlingen. Ja visst, förbi motorvägen. Precis, Minau pekar och berättar. Det är bra, det här gäller att samarbeta. Det kan hjälpa till bra. Publiken hejar för fullt. Härligt. Ja, trollet vaktar ju som vanligt. 1 minut kvar av tävlingen. Idag var det svårt. Ska vi se om de kommer fram in i mål. De börjar närma sig. Jajamensan. Nu är det nära mål. Ska den in i mål nu då? Sista svängen. Jajamensan. In i mål och vidare. Till pingvinen. Tydligen så gillar pingviner klot. Och då får man tillbaka en korg med solstrålar som vi ska få se snart. Men först ska man ta sig med hjälp av sparkcykeln fram genom terrängen. 5 sekunder kvar. Jajamensan, härligt. En får köra, en får sitta. Snart framme vid parkeringen. Där har vi parkerat. Och nu ska man använda de 12 solstrålarna man har för att kasta ner så många skurkmål som man bara kan för att solen bakom ska kunna titta fram. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Där var tiden ute! Där var tiden ute! Och kom, vi... Kom, följ med mig. Vi ställer oss här så vi får... se hur många mål som egentligen åkte ner. Ser ni någonting där hemma? Där va. 1 mål är nere. Bra jobbat. Ja, hur känner ni nu? Bra. Är ni nöjda? Ja. Ja. Ja, men det ska nog tycker jag. Ja, vi gör så att vi tar in det andra laget också. Andra laget. Ja, de är på väg.
Var det som ni hade trott att det skulle vara att göra banan? Nej. Var det roligare eller svårare? Lite roligare. Svårare. Både och. Ja. Där är ni ju. Härligt, välkomna. Jo, så här ligger det ju till. M och M fick ju ner ett mål fler än Warriors. Och så det betyder att ni kommer att få de här 5 sekunderna som försprång i finalen. Som kommer lite senare. Men först så laddar vi upp med nya avsnitt av Ranchen. Ja, som är tillbaks. Här kommer det. Aj, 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 var är mina tänder någonstans? Aj, aj, aj. Sommarlovsmormor, du ska få tillbaka dina löständer. Oh, vi har ju 2 superhjältelag med oss idag som har lovat att göra allt för att det ska ske. Och nu, var är du? Vad sa du? Pruttljud. Mormor, nu, okej. Okay. Ah, nu är det i alla fall dags för final i superhjältekampen! Angelica, hur exakt kommer finalen att gå till? Jo, här står jag i racerplanken. Där de ska gå 2 och 2 i den här så fort de kan över till andra sidan. Och där så finns äckliga lådan. Och den är hemlig. Men vi som tittar, vi ser vad det är. Så ner här. Och så ska man hämta nyckeln. Som leder bort till kistorna som är här borta. Och där i så hittar vi saker som vi behöver till vattenröret. Så tar de med dem. Springer här. Och här ser vi vatten. Så tar man vatten. Och fyller det här röret med. Fram och tillbaka. Tills mormors löständer flyter upp här ända till linjen och det laget som får tag i tänderna först blir segrare av superhjältekampen. Över till dig Alex. Tack för det Angelica. Och så är det ju så här också att eftersom det blå laget fick ner flest skurkmål i superhjältebanan så får ni ju starta 5 sekunder före än det orangea laget. Lagen, är ni med? Ja. Redo? 3, 2, 1. Varsågod. 4, 3, 2, 1. Båda lagen är igång. Här ser onekligen krångligt ut. Jag tar plats vid min monitor. Här gäller det att ta fram superkraften samarbete, snabbhet, ja, och smidighet. Någonting som har hänt här. Ja visst, det är svårare än det ser ut. Jag har ju prövat själv. Nu är båda lagen igång. Eftersom det är regnigt och blött så är det ju lite extra svårt idag. Men mer actionfyllt också om du frågar mig. Nu verkar lagen ha hittat på någon slags plan här. Höger, vänster. Just det. Ja, visst. Det går framåt. Angelica står och coachar. Publiken är med. Det är så spännande. Vi är där hemma. Vi är på naglarna för att det är så spännande. Och jag misstänkte det. Snart fram i mål. Och det är så jämnt. Och lite till. Sista biten. Där säger romarna att det är okej för blålaget att ta sig vidare till äckliga lådan. Min favorit. Ja, det är bara vi där hemma som ser vad det är i lådan. Det vet ju inte lagen om, så det här känns ju jättekonstigt att stoppa ner sin hand. Och varför gör man det då? Jo, för man vill hitta en nyckel. Någonstans nere i lådan.
Vi ser hur de kämpar. Det måste kännas jättekonstigt. De vet inte vad det är för någonting sådant. Ja, nu fick de kanske en liten tjuvkik där nere. Hittar de någon nyckel? Och den granskar 3 minuter kvar. Ja, nu känns det... Nu... Ja, nyckeln är hittad! Ja, och vad ska man med nyckeln till då? Jo, den ska man använda för att öppna kistan som innehåller en hel del olika redskap. Nu ska vi se. Öppnas kistan. Ja, visst! Där är kistan öppen. Och då är det dags att ta sin sak man vill använda för att kunna transportera vatten. Just det, fram i vattenrören. Vi ser här en bygghjälm och en byggkon. Just det. Ja, man vet ju inte hur bra de olika föremålen är på att transportera vatten, så det är lite av en chansning. Underbart. Vi ser här för laget Warriors, de kämpar för fullt. Angelica står här bredvid och fortsätter. Det här är så spännande. Sommarlovets första superhjältefinal. Och det här är hur spännande som helst. Nu kommer det blå laget i fatt. Ja visst. Nu är det final på riktigt alltså. Ser ni vad jag ser? Just det, någon som flyter där. Ja men det är ju mormors löständer som finns där nere i vattenröret. Och det är de man vill ska flyta upp till det gula strecket så att man kan få ta dem. Och på så sätt vinna finalen. Ja, det blå laget, de tar i kapp. Orange laget börjar närma sig sträcket. Nu är de otroligt nära. Kom igen, kom igen, kom igen! Orange laget. Där ser vi flaggan! Ja! Jajamensan! Det är avgjort, jag kommer in. Laget, orange laget, kom närmare. Härligt jobbat! Kom så går vi till sommarlovs mormor. Ja, och blå laget, ni ska ju såklart också följa med. Ja! Kom, vi intar plats här borta. Här får ni stå. Okej, dagens segrare är alltså orangea laget som heter Warriors! Applåd! Jajamensan. Dags att lämna över tänderna till mormor. Tack så mycket. Tack. Då får ni kakor av mig. Ja, vad glad mormor vart. Kakor. Ja, underbart. Och priser är ni såklart också värda. Varsågod. Idag är det pingvinen som lämnar priser. Såklart. Ja, hur har ni haft idag då? Har det varit en bra dag? Ja. Fullt upp och äta kakorna. Ja, men hörni, applåder till er. Tack som tusan för att ni har varit med idag. Och till publiken som har suttit, ja, trots att det har regnat och varit lite så här härligt. Och tack till er som har tittat också. Ja, vi ses ju snart igen. Imorgon så är det fredag och då kommer Panetos hit. Missa inte det, eller missa inte Sommarlovsradion. Hej då! Kommer finalen att gå till? Jo, här står jag i racerplanken. Där de ska gå 2 och 2 i den här så fort de kan över till andra sidan. Och där så finns äckliga lådan. Och den är hemlig. Men vi som tittar, vi ser vad det är. Så ner här. Och så ska man hämta nyckeln som leder bort till kistorna som är här borta. Och där i så hittar vi saker som vi behöver till vattenröret. Så tar de med dem. Springer här. Och här så är det vatten. Så tar man vatten. Och fyller det här röret med. Fram och tillbaka. Tills mormors löständer
flyter upp här, ända till linjen. Och det laget som... Ser ni vad jag ser? Just det, någon som flyter där. Ja, men det är ju mormors löständer som finns där nere i vattenröret. Och det är ju dem man vill ska flyta upp till det gula strecket så att man kan få ta dem. Och på så sätt vinna finalen. Ja, det blå laget, de tar i kapp. Orange laget börjar närma sig strecket. Nu är de otroligt nära. Kom igen, kom igen, kom igen! Orange laget. Där ser vi flaggan! Ja! Jajamensan! Det är avgjort, jag kommer in. Laget, orange laget, kom närmare. Härligt jobbat! Kom så går vi till sommarlovsmormor. Ja, och blå laget, ni ska ju såklart också följa med. Yes! Ja! Kom, vi intar plats här borta. Här får ni stå. Och då är det dags att ta sin sak man vill använda för att kunna transportera vatten. Just det, fram i vattenrören. Vi ser här en bygghjälm och en byggkon. Just det. Ja, man vet ju inte hur bra de olika föremålen är på att transportera vatten, så det är lite av en chansning. Underbart. Vi ser här hur laget Warriors, de kämpar för fullt. Angelica står här bredvid och coachar. Det här är så spännande. Sommarlovets första superhjältefinal. Och det här är hur spännande som helst. Nu kommer det blå laget i fatt. Ja visst. Nu är det final på riktigt alltså. Ser ni vad jag ser? Just det, någon som flyter där. Ja men det är ju mormors löständer som finns där nere i vattenröret. Och det är ju dem man vill ska flyta upp till det gula strecket så att man kan få ta dem. Och på så sätt vinna finalen. Just det. Ja. Ja, visst. Det går framåt. Angelica står och coachar. Publiken är med. Det är så spännande. Vi är där hemma. Vi är på naglarna för att det är så spännande. Och han missar inte det. Snart fram i mål. Och det är så jämnt. Och lite till. Sista biten. Där säger romaren att det är okej för blå laget att ta sig vidare till äckliga lådan. Min favorit. Ja, det är bara vi där hemma som ser vad det är i lådan. Det vet ju inte lagen om, så det här känns ju jättekonstigt att stoppa ner sin hand. Och varför gör man det då? Jo, för man vill hitta en nyckel. Någonstans nere i lådan. Vi ser hur de kämpar. Det måste kännas jättekonstigt. Man vet inte när det är. Ja, välkomna. Ja, som ni ser så spöregnar det ju här idag. Kan det vara sommarskogen kanske som har gjort någon fälla? Ja, kanske. Men hörni, ni är väl taggade för det? Ja! Härligt att höra. Jag är lite nyfiken på namnen här. Warriors. Var kommer det ifrån? Det är att kämpa. Just det. Det är den största meningen med det. Ja, alltså bara kämpar. Ja, men idag kommer ni kämpa. Ja. Ja, jag förstår. Och ert lagnamn, M och M, var kommer det ifrån? Det är att båda gillar Marcus och Martinus. Ja, jag fattar. Artisterna, ja. Ni vet väl om att de kommer till sommarlov? Ja. Då får ni träffa dem då. Ja, och Maxim, du har ju en extra superkraft, judo. Mm. Kan du visa någonting? Går det liksom att... Händer någonting här? Wow, jag flyger! Jag ska inte bara... Ja, snart så ska ju det andra laget få köra superhjältebanan. Men innan det så får vi varva ner och titta lite på ett fall för Kluro. Ja. Är ni med på det? Skönt att vi ändå är samlade hela gänget här. Bra jobbat, Kluro! Vi har ju också ett uppdrag att lösa idag. Vi måste ju rädda mormor och hennes löständer. Och nu är det dags för superhjältekampen!
dags för det blå laget som heter M och M. Angelica, du är ju på plats. Hur taggade är egentligen laget? Ja, hur taggade är ni? Jättetaggade. Yes, och det gör vi några lösa knän. Bra, nu är ni redo? Ja. Är ni beredda? 3, 2, 1. Kör! Där är nedräkningen från 3:30 minuter igång. Och en skurk som har godis i sitt namn. Jag visste det. Och sen blir det helt nya avsnitt av ranchen. Hej då. Ja, tack Angelica. Ja, lagen, vad säger ni? Ska vi värma upp lite genom att titta på film? Ja. Ja, vi börjar med Kiwi och Strit som idag önskar att de kunde flyga. Typ som jag gjorde nu, när du lyfte mig. Är du med? Här kommer det. Ja, Kiwi och Strit. Tänk att ni fick flyga till slut. Det ska vi också få göra här i sommarlov. Ja, eller när Angelicas flygskola är klar i alla fall. Men nu är det dags för någonting helt annat. Nämligen Superhjältekampen! Just det! Uppdrag rädda mormor. Och här i Superhjältebanan så gäller det att ta sig igenom den och i slutet skjuta ner så många. Ja, där är det över. Och ni klarade precis labyrinten. Kom och ställ er på varsin sida. Hur menar ni, Elka? Ja, hur känns det nu? Bra. Det känns ändå bra. Gud vad skönt. Ja, det var bra jobbat. Tappert kämpat. Den var svår, förstår jag. Märk. Jag fastnade. Var det ödlan? Ja. Ja, det är ju de där hindren. Men förutom exakt. Förutom labyrinten då. Vad var det som var roligast? Nätet. Ja, det var ändå nätet. Ja, vi såg hur ni kämpade tappert med nycklarna. Ja, snart så ska ju det andra laget få köra Superhjältebanan. Men innan det så får vi varva ner och titta lite på ett fall för Kluro. Ja. Är ni med på det? Skönt att vi ändå är samlade hela gänget. Ja, bra jobbat, Kluro! Vi har ju också ett uppdrag att lösa idag. Vi måste ju rädda mormor och hennes löständer fram i vattenrören. Vi ser här en bygghjälm och en byggkon. Just det. Ja, man vet ju inte hur bra de olika föremålen är på att transportera vatten, så det är lite av en chansning. Underbart. Vi ser det här för laget Warriors som kämpar för fullt. Angelica står här bredvid och fortsätter. Det här är så spännande. Sommarlovets första superhjältefinal. Och det här är hur spännande som helst. Nu kommer det blå laget i fatt. Ja visst. Nu är det final på riktigt alltså. Ser ni vad jag ser? Just det, någon som flyter där. Ja, men det är ju mormors löständer som finns där nere i vattenröret. Och det är ju dem man vill ska flyta upp till det gula strecket så att man kan få ta dem. Och på så sätt vinna finalen. Ja, det blå laget, de tar i kapp. Ja, visst, det är svårare än det ser ut. Jag har ju prövat själv. Nu är båda lagen igång. Eftersom det är regnigt och blött så är det ju lite extra svårt idag. Men mer actionfyllt också om du frågar mig. Nu verkar lagen ha hittat på någon slags plan här. Höger, vänster. Just det. Ja. Ja, visst. Det går framåt. Angelica står och coachar. Publiken är med. Det är så spännande. Vi är där hemma. Vi är på naglarna för att det är så spännande. Ja, jag misstänkte det. Snart fram i mål. Och det är så jämnt. Vänster! Låt inte ta vänster! Och lite till. Sista biten. Där säger romarna att det är okej för blålaget att ta sig vidare.
till äckliga lådan. Min favorit. För det är bara vi där hemma som ser vad det är i lådan. Det vet ju inte lagen om, så det här känns ju jättekonstigt att stoppa med sin hand. Och varför gör man det då? Jo, för man vill hitta en nyckel någonstans nere i lådan. Vi ser hur de kämpar. Det måste kännas jättekonstigt. Man vet ju inte vad det är för någonting i lådan. Ja, nu fick de kanske en liten tjuvkik där nere. Hittar de någon nyckel? Och jag står och granskar. 3 minuter kvar. Ja, nu känns det. Nu. Ja, nyckeln är hittad. Ja, och vad ska man med nyckeln till då? Jo, den ska man använda för att öppna kistan som innehåller en hel del olika redskap. Nu ska vi se. Öppnas kistan. Ja visst, där är kistan öppen. Och då är det dags att ta sin sak man vill använda för att kunna transportera vatten. Just det, fram i vattenrören. Vi ser här en bygghjälm och en byggkon. Just det. Ja, man vet ju inte hur bra de olika föremålen är på att transportera vatten, så det är lite av en chansning. Underbart. Vi ser det här för laget Warriors, de kämpar för fullt. Angelica står här bredvid och fortsätter. Här är så spännande. Sommarlovets första superhjältefinal. Och det här är hur spännande som helst. Nu kommer det blå laget i fatt. Ja visst. Nu är det final på riktigt alltså. Ser ni vad jag ser? Just det, någon som flyter där. Ja, men det är ju mormors löständer som finns där nere i vattenröret. Och det är de man vill ska flyta upp till det gula strecket så att man kan få ta dem. Och på så sätt vinna finalen. Ja, det blå laget, de tar i kapp. Orangea laget börjar närma sig strecket. Nu är de otroligt nära. Orangea laget. Där ser vi flaggan! Ja! Jajamensan! Det är avgjort. Jag kommer in. Laget. Orangea laget. Kom. Kom närmare. Härligt jobbat. Kom så går vi till sommarlovs mormor. Ja, och blå laget, ni ska ju såklart också följa med. Ja! Kom, vi intar plats här borta. Här får ni stå. Okej, dagens segrare är alltså orangea laget som heter Warriors. Applåd! Jajamensan. Dags att lämna över tänderna till mormor. Tack så mycket. Tack. Då får ni kakor. Ja, vad glad mormor vart. Kakor. Ja, underbart. Och priser är ni såklart också värda. Varsågod. Idag är det pingvinen som lämnar priser. Såklart. Ja, hur har ni haft idag då? Har det varit en bra dag? Tack. Ja, fullt upp att äta kakorna. Ja, men hörni, applåder till er. Tack som tusan för att ni har varit med idag. Och till publiken som har suttit. Ja, trots att det har regnat och varit lite så här härligt. Och tack till er som har tittat också. Ja, vi ses ju snart igen. Imorgon så är det ju fredag. Och då kommer Panetos hit. Missa inte det. Eller missa inte Sommarlovsradion. Hej då!